välkomna. Ikväll ska vi prata om svenska arbetsmarknadsmodellen, A-kassan, kollektivavtalet, arbetskraftsinvandring. Moderaterna lider av Stockholmssyndromen gentemot LO. Vi ska prata om ämnena med Sven Otto Littorin, moderat politiker och arbetsmarknadsminister. Tack snälla. Välkommen. Tack snälla du. Välkommen till Hola Hola Amigos här på Kanal 7. Ja. I Sverige, Toto. Ja, jag brukar kallas det. Jag kunde inte säga Sven Otto när jag var liten. Då fick det bli Toto. Toto. Toto, du kan lite spanska eller? Sí, sí, un poco. El perro está bajo la mesa. Det var första meningen man fick lära sig när jag läste spanska. El perro está bajo la mesa. Sí, sí. Kan du säga på spanska? Hunden är under bordet. Vi får väl titta och se. Kommer du ihåg Fat Al-Sayed som brukade blanda olika? Och ja, just det. Här ligger en gravad hund. Var det inte det han sa? Jag tycker det är rätt kul faktiskt. Jag tycker att man ska skratta mycket åt det när vi pratar fel, eller? Ja, men ja, absolut. Och det var kul. Jag menar, jag har ett stort problem när det gäller svenska ordspråk. Jag blandar alltid ihop dem och säger upp och ner och tvärtom och fram och tillbaka. Det är bara att erkänna. Du skiljer på olika invandrare när de pratar. Du känner varifrån kommer de? Eller Latinamerika, Iranier? Eller, kan du skilja på dem? Ja, det kan man väl stundtals göra. Delvis hur man bryter lite på språket och delvis på namn förstås och lite sådär. Va? Mm. Jag tycker det är bara kul. Tycker du att språket är en rätt väg för att komma in i arbetsmarknaden? Jag skulle nästan vilja se det åt andra hållet. Arbetsmarknaden är att ta ett jobb är viktigt för att kunna lära sig språk och bli liksom en del av samhället och känna sig delaktig. Men man säger att det är en nyckel för att komma in. Absolut, men det funkar åt båda håll. Det funkar åt båda håll, va? Alltså man behöver också ett jobb för att kunna lära sig språket ordentligt, skulle jag säga. Det blir ett sätt att arbetskamrater och ja, alltså har man inte ett jobb så blir det mycket svårare att lära sig språk. Mm. Då kan man inte riktigt koppla det till en vardagssituation på ett sätt som man gör om man har ett jobb att gå till. Men jag måste koncentrera mig på de frågor som jag har fått på det. You bet. Toto, i Sverige är tillåter att fackföreningar tar strid och gör det mot företag som inte vill teckna kollektivavtalet. Vad tycker du att det finns en sån möjlighet? Jag tycker att det är rätt. Det finns ju lite olika vägar att organisera lönebildning och organisera relationer på arbetsmarknaden. Och i Sverige har vi ju valt en väg där vi har ganska lite lagstiftning och istället förlitar oss på kollektivavtalsmodellen. Och ska den funka så innebär det att man också har möjlighet att ta till strid på det sätt som du beskriver. Sven Otto, många säger, framförallt de som är emot den här regeringen, att ni med alla åtgärder som kommer ni att ta och genomföra ska bli en försvagad fackförening? Nej, det är inte så. Utan det handlar om att se till att när vi tillträdde för ett år sedan då var femte svensk arbetsför ålder utanför arbetsmarknaden. Antingen så var man arbetslös eller så jobbar man mindre än man skulle vilja. Eller i värsta fall förtidspensionär eller långtidssjukskriven utan möjlighet att komma tillbaka. Mm. Det måste vi bryta för det är inte acceptabelt. Och det enda som är möjligt att göra tycker jag att sikta på det är full sysselsättning. Alltså alla som vill och kan ha möjlighet att jobba ska också beredas tillträde och komma tillbaka till arbetslivet. Vi kommer tillbaka till den här frågan. Sven, vad är för dig en legitim konflikt? Vi har ju ganska väl definierade strukturer på vad som är rimligt och inte rimligt. Och man kan ta till en konflikt för att driva fram ett kollektivavtal. Och inom ramen för kollektivavtalssystemet så har man ju fredsplikt när avtalet gäller. Men när man nu ska förhandla om avtal så har man rätt att ta till konfliktvapnet om ingenting annat går. Men det är ju inte traditionen på svensk arbetsmarknad. Vi har ju en oerhört lugn arbetsmarknad. Mm. Förra året 3906 avtal som slöts. Vi hade konflikt i 18. Det är inte ens en halv procent av fallen där det blev konflikt. Vi förlorade inte ens 2000 arbetsdagar förra året i konflikter. Alltså jämför det. 1945 förlorade vi 11 miljoner arbetsdagar. Alltså det sätter ju en del relation till. Konflikt är inte vanligt på svensk arbetsmarknad och det är bra. Vem skulle avgöra om det är rimlig konflikt att facket har rätt eller inte? Vem skulle avgöra det? Jag tycker att man ska inte avgöra det i domstol. Det har ju varit en diskussion om att man skulle lagstifta om proportionalitetsregler. Alltså försöka sätta upp någon definition på vad som är rimligt eller inte. Jag tycker det är fel. Det är den som vidtar konflikten som måste kunna försvara den. Inte bara för sina medlemmar och sina ombudsmän utan för folk i gemen.
För det blir en återhållande faktor. För är det så att man inte kan förklara varför man vidtar konfliktåtgärden, då urholkas ju förtroendet för hela kollektivavtalsmodellen, den svenska modellen. Och därför är det bra att ansvaret ligger hos den som vidtar åtgärden och inte hos någon annan. Svenska näringslivet, så apropå den uppmärksammade blockaden i Salbergen i Göteborg, att det var överval för facketsidan. Överval. Alltså jag inser ju att den som drabbas av konflikt, de här 18 fallen, är ju naturligtvis väldigt jobbigt. Men att tro men det att... går att kallas övervåld. Nej, jag tycker inte det. Alltså, jag bara konstaterar att det kommer alltid att vara konflikter på arbetsmarknaden. Man har olika synsätt. Arbetstagare och arbetstagarorganisationer vill ha mer betalt, bättre arbetstider, bättre organisation. Ja, det är självklart. Det är lite konstigt. Ja. Och arbetsgivaren tycker någonting annat, va? Man tycker man vill hålla igen, man vill kanske investera någonting annat, man vill se till att det funkar organisatoriskt och vad det nu kan vara. Hur organiserar man sådana konflikter? Hur löser man dem? Ja, lagstiftning är inte rätt metod, utan den svenska modellen har ju visat sig effektiv. Så varför, if it ain't broken, why fix it? Vi kommer också tillbaka till den svenska modellen. För dig är det viktigt att äta på restauranger med kollektivavtal? För mig är det viktigt att äta på restauranger som har bra mat. För jättegärna ha kollektivavtal, men det finns inget tvång i Sverige på att ha ett kollektivavtal. Ja. Så finns det inte, så finns det inte. Utan jag tittar nog hellre på att det är god mat. Tänk skulle säga, ja tack, två starka öl. Ursäkta mig, har du tecknat kollektivavtal? Finns de som frågar det? Centerpartiet i riktade mot Fredrik Frederli kallade facket agerande som maffiametoder. Maffiametoder, vem ska göra den bedömningen? Maffiametoder. Nej, jag håller inte med honom. Ja. Så enkelt är det. Visst tycker jag det. Maud Olofsson, kollektivavtal, det ämne. Malou Olofsson säger att de anställda och företaget ska själv bestämma om det ska vara kollektivavtal eller inte. Mao Olonssons linje gäller eller inte regeringens linje? Alltså regeringens linje gäller, och den linjen är att vi ska bygga vidare på den svenska modell vi har, och där har man rätt att vidta konfliktåtgärder även om det inte finns några medlemmar. Nu är ju inte det återigen det vanligaste, utan det vanligaste är att man har en konflikt som består i att man förhandlar om en lön eller vad det nu kan vara. Så att jag tycker man gör det här till ett mycket större problem än vad det faktiskt är. Det var 18 konflikter på arbetsmarknaden förra året av 3906 avtal som slöts. Så varför göra det till ett större problem än det? Man måste välja vilken modell man tycker. Den svenska arbetsmarknadsmodellen. Det är bäst eller rimligt. Man tycker att det är bäst eller rimligt. Ska vi ha en modell som bygger på kollektivavtal? Eller någon annan modell? I så fall vilken? Ja, det är en bra fråga. I så fall vilken? Jag vet inte. Alltså man tittar du borde veta att du är arbetsmarknadsminister. Det finns fyra modeller att välja på. Fyra i grund och botten. Ja, och det är dels den här där man har statlig inkomstpolitik. Alltså att det är politiker som i grund och botten bestämmer hur lönerna ska se ut. Det har man i Frankrike till exempel. Där har vi över 1 miljon strejkdagar per år. Det är konflikter överallt hela tiden. Sen finns det en modell där man har, som man kan tänka sig i alla fall, att man har en helt individuell avtalsmodell där alla förhandlar för sig. Det finns inget land som har det, för det, man sluter sig ihop för att förhandla, det är väl inte så konstigt. Den tredje modellen är att man har det som kallas allmängiltig förklaring av kollektivavtal. Alltså att har man ett kollektivavtal i ett område så gäller det sen alla. Och det påminner lite om den här statliga modellen, så det är inte heller bra. Utan den svenska modellen, som är den fjärde där, det är den som har visat sig funka allra bäst. Vi har lite konflikter och vi har en väl fungerande arbetsmarknad i den delen. Men det innebär ju inte att varje konflikt uppfattas som positiv eller rolig för alla som är inblandade. Det förstår jag också. Det är klart att tjejen som Sofia Appelgren som drev salladsbaren i Göteborg tyckte det var jättejobbigt och kände sig naturligtvis motarbetad. Det förstår jag också. Men det finns ingen modell som är bättre för att ta hand om den typen av problem. Apropå svenska modellen, du har skrivit en bok i början av 90-talet. Den innehöll spidande kritik och fick arbetsnamnet Varning för Sverige. Du skrev där, den svenska modellen har inneburit att Sverige har gått från att vara en första klassen till en andra klassen nation. Jag skriver då i boken. Vad säger du idag som försvarar arbetsmarknadsmodellen? Det är egentligen två saker. Dels har det hänt väldigt mycket sedan i början på 90-talet. Vi har fått industriavtalet, vi har fått förhandlingsordningsavtal på arbetsmarknaden, vi har fått medlingsinstitutet som grundades 2000.
Så att vi har fått ner antalet konfliktdagar i svensk ekonomi dramatiskt sen i början på 90-talet och slutet på 80-talet. Det är det ena. Det andra är att sen jag skrev boken har jag själv haft arbetsgivaransvar. Dels som egenföretagare, brorsan när jag drev eget, och dels när jag var partisekreterare i Moderaterna och hade drygt 100 anställda. Och jag har sett att det faktiskt fungerar. Och framförallt funderat på hur ser det ut i andra länder? Är det något system som funkar bättre? Jag kan inte se det. Så den som du har skrivit 90-talet stämmer inte idag? Nej, just eftersom världen faktiskt... Du är mognare? Ja, dels är det så. Och sen har det hänt saker. Man får väl dra lite lärdomar av vad som har hänt också. Sven-Erik Österberg, socialdemokratisk ledamot och vice ordförande på arbetsmarknadsutskottet, tror inte på Littorins avbön. Det tillhör hans rätt att säga så. Och det gör det klart. Är man i opposition så vill man ju naturligtvis kritisera. Det är ju hela poängen. Annars hade de ju tyckt som jag. Jag tycker, säger han, jag tror att Littorin innerst inne tycker så fortfarande. Nej, men så är det ju inte. Alltså, man får dra slutsatser av hur det faktiskt ser ut. Och det stora problemet som vi gick till val på som vi ska lösa det är utanförskapet på arbetsmarknaden. Och då är det här en politisk fantomfråga för mig. Jag ser inte att det är så stort problem som man gör det till. Okej, men i alla fall, jag måste säga, du var på den tiden på presskonferensen med utländska journalister, presenterade du hur den forna, tidigare gammal kommuniststaterna skulle använda sin nyvunna frihet. Ja? Så du har ändrat lite nu som minister. Jo, men det är klart man har gjort. Alltså, man blev lite mognare med åren också. Och tar till sig ny information och försöker se vad som funkar och inte funkar. Kan du tänka dig det omvända? Nej, nu jag bestämde mig för en politik 1991 och sen har världen förändrats, men jag tänker inte förändra mig. Hur kul vore det? Det vore rätt dumt, eller hur? Men du var 23-24 år. Ja, jag var ju inte så gammal här. Men i alla fall 24 år, det är en vuxen kille som måste ta ansvar på den som man säger. Absolut, men är man vuxen så har man ju också förmågan att ompröva sina åsikter om man ser att världen förändras. Okej. Okay. Eller? Jag tror inte heller på dina avbön. Backson-konflikten. Ja. Det är en intressant och important, viktig konflikt som kommer att gälla och röra hela Europeiska unionen. Varför Backson-konflikten var skadlig till den svenska modellen? Men berätta lite, vad är Backson-konflikten? Ja, så vad det handlade om var ett lettiskt företag som fick ett uppdrag att bygga en skola i Vaxholm. Ja. Och Byggnads satte bygget i blockad och av det skälet att det här företaget inte hade ett svenskt kollektivavtal. Och det blev en väldigt upprörd diskussion runt detta. Och den som kommer ihåg det ser framför sig byggettans medlemmar som gick utanför och skrek go home. Och det blev väldigt dramatiskt. Låt mig först säga att jag tyckte inte att det var... skadligt. Nej, alltså i grunden är det så att jag tycker svenska kollektivavtal ska gälla i Sverige. Och det tycker jag ska gälla både svenska företag och utländska företag som är verksamma i Sverige. Så på det sättet så var det en, om ni nu kallar det legitim konflikt. Men jag tycker det övergrepp som man gjorde, det handlar ju om att stå utanför och skrika att de lettiska byggjobbarna, go home, det var förfärligt. Och det har ju Byggnads tagit avstånd ifrån och ursäktat också efteråt. Bett om ursäkt för. Maria Ranka som styr på sätt och vis Timbro säger någonting annat, att hon skäms på den här regeringen. Vad säger du om den kritik som kommer från dina kompisar, kamrater? Ja, så vad är det som ska gälla då? Om vi säger att... Ja, men du vet vad säger Maria Ranka? Ja, då säger jag till henne, vad är det som ska gälla tycker du, Maria? Frågar jag henne. Är det så att det är okej att du och svenska kollektivavtal inte ska gälla i Sverige? Och det tycker ju inte hon. Så att därmed så hänger hennes resonemang ihop ur hennes utgångspunkt, men inte ur min. Jag tycker att svenska kollektivavtal ska vara grunden för hur man organiserar arbete i Sverige. Och därmed så blir det här en konflikt som... är principiellt viktig, även om som sagt överorden i konflikten var alldeles för hårda. Alltså go home är inte acceptabelt. Man får inte hålla på så. Tutto, ja. På svenska Dagbladet ledarsida man kan läsa att Moderaterna lider av Stockholmssyndromen gentemot LO. Det vill säga gisslan sympatiserar med sin kidnappare. Liberal Expressen kallar dig som fundamentalister när det gäller konflikträtten. Maria Ranka säger fri rörlighet och modernitet å ena sidan och fackliga privilegier å den andra. Hur ser du på den här kritiken som kommer
Alltså skulle man ta ett jobb som arbetsmarknadsminister men för att bli poppis? Syndromen är bara... Ja, men det är ju bara, det är ju typiskt när man inte delar uppfattningen. Då kommer man, invektiven och kastar på. Säga så. Ja, det är jättekul. Men liksom, jag har inte det här jobbet för att bli poppis. Utan bara konstaterar att jag fick jättemycket skit från fackföreningarna när det gällde A-kassan. Jättemycket skit från arbetsgivarorganisationerna när det gällde det här med strejkrätt och annat. Och ledarsidorna gillar ju aldrig vad man gör. Så varför skulle det vara något nytt? Alltså, det är bara att konstatera. Vi har många olika intressen att försöka väga ihop för att driva en politik som löser det problem som vi själva har identifierat. Arbetslösheten och utanförskapet. Och med all respekt, men om man tycker att det är Stockholmssyndrom. Jag har fått rätt många pekfingrar i magen av Anja Lundby-Vedin där hon tycker att jag är en idiot som gör förändringar i A-kassan och vad det nu är. Jag tar de konflikter som är viktiga för att lösa det problem vi har. Inte för att det ska markeras ideologisk renlärighet. Det får någon annan ägna sig åt. Skulle du träffa Maria Lundby-Vedin här i studion? Ja, inga problem att träffa Maria. Ja, jag ska prata med Maria. Absolut, vi har träffats och diskuterat en del av de här frågorna. Och det har jag ingenting emot. Men jag tycker att ibland blir den här ideologiska renlärigheten. Då tar man konflikter som faktiskt inte är konflikter. Man försöker lösa problem som inte är problem. Vi ska bekämpa utanförskap och arbetslöshet. Det riktar jag all min kraft på. Och sen så låter jag andra hålla på och penfäkta som sånt här annat. Som inte är det stora problemet. Apropå Vaxholmskonflikten, nu ska vi prata om arbetskraftsinvandring. Finns internationell lagstiftning till de som flyttar för att sälja sitt arbetskraft? Nej, alltså i grunden inte. Det vi har är ju en fri arbetsmarknad. Det måste finnas någon gång. Ja, det finns, i grunden är det ju en fri arbetsmarknad för EU-medborgare. Och om du kommer ihåg det, var ju en stor diskussion när utvidgningen nu, den första utvidgningen, när det var 10 länder här som kom för några år sedan. Och jag kommer ihåg när jag drev eller var med och jobbade med Sveriges EU-ansökan 1994-95. Då pratade jag om att det skulle komma 10 000 tyska bögar och köpa upp våra sommarstugor. Kommer du ihåg det? Det hände ju inte. Det kom inga 10 000 bögar. Och lik förbaskat, det var samma sak i den här utvidgningen. Göran Persson pratade om social turism. Ja, han sa det egentligen. Ja, det var alla, fel. Det, ja, var fel. Det hände ju inte. Ja. Vi har räknat på det där. Hur många är det som har kommit från de 10 länderna som då kom för att leva på svenska bidrag? Jag tror att vi hittar 7 polacker, va? Det var ungefär det. Det liksom går att räkna på ena handens fingrar nästan till. Så att det problemet är så oerhört överdrivet. Och därför hade vi nu när Bulgarien och Rumänien kom med inga övergångsregler. För vi upplevde inte att det var ett problem. Vi behöver ju fler som kommer till Sverige och arbetar. Alltså, om vi tittar 20-30 år framåt. Vi blir äldre, det blir fler som går i pension. Folk många tusen folk som kommer att... saknar och fattas. Absolut. Vi behöver fler som kommer till Sverige och jobbar. Och jag ska säga att det är skälet till, främsta skälet att jag tycker att Turkiet bör vara med i EU så småningom. När man, men då vet hanterar... finns det ett helt annat ämne Turkiet egentligen. Men det finns två aspekter på det. Dels tycker jag att det är bättre att Turkiet är med oss än att de drivs åt Iran. Men sanna princip måste man inte applicera med Kina. Turkiet är ju ändå ett europeiskt land. De ligger ju en delvis i Europa. Jag menar demokrati och andra frågor som är viktiga. Absolut, men det måste man ju leva upp till först. Köpenhamnskriterierna och alla de här. Det innebär att de kanske inte blir medlemmar i EU på 10 år eller 15 eller så. Men att det måste vara målet, det tycker jag är helt självklart. Löner, försäkringsskydd och övriga anställningsvillkor för personer som invandrar och för att arbeta ska vara i nivå med de som gäller för arbetstagare som redan finns i landet. Det är själva kärnan på Vaxholmskonflikten. Exakt. Ja, vad tycker jag ska säga? Mer än jag. Jag tycker att det är så. Alltså, och det är därför jag tycker jag bara konstaterar nu. För 2 år sedan hade vi ett 60-tal baltiska byggföretag i Sverige. Nu har vi 220 eller fler. Oj. Det har gått upp väldigt mycket. Det är jättebra. Jag vill gärna att baltiska och andra företag från utanför, både i och utanför EU, kommer till Sverige och konkurrerar och hjälper till att bygga upp Sverige. Av de här så är det bara 2 som inte har kollektivavtal. Alltså det funkar. De är beredda att jobba på samma villkor som alla andra företag i Sverige. Det tycker jag är helt schysst. Det är så det ska vara. Den berömda A-kassan, du vet ganska mycket om det här. Ni har gjort förändringar i A-kassan. Först och främst vilka förändringar. Men jag ska på en gång ställa den nästa fråga. Den höjda A-kassan-avgiften har gjort att så många val att sluta betala sin avgift
vilken skapar problem för kassorna. Hittills har över 250 000 personer slutat att betala uppgiften. Flera företrädare från A-kassan aviserar att nu att A-kassan-uppgiften kan komma att höjas ytterligare. Vad säger du om det här? Förändringar? Redan innan vi gjorde någonting så var det 700 000 svenska löntagare som inte hade arbetslöshetsförsäkring. Det är alldeles för många. Och det är därför vi vill ha ett obligatorium. Och åtminstone titta på möjligheten att införa det. Jag tycker, har man ett jobb och en lön, då ska man ha en arbetslöshetsförsäkring. Precis på samma sätt som har du en bil och vill köra den så måste du ha en trafikförsäkring. Jag tycker. Men varför höja kassanavgiften? Därför att det måste löna sig bättre att arbeta. Alltså, när vi tillträdde så hade vi tittat igenom. Men tror du att de som har inte arbetar inte vill inte? Nej, men vi hade ju stora grupper på svenska arbetsmarknaden som förlorade på att lämna arbetslöshet och gå in och ta ett jobb. 90% av personer som arbetade i vården med låga löner, där hade man, alltså, att det blev det till och med mer lönsamt att inte jobba än att jobba. Och det är klart att så kan man inte ha det. Mm. Så vi gjorde två saker samtidigt. Dels jobbavdraget, som ju riktas till framförallt låg- och medelinkomsttagare. Man får mer pengar över i lönekuvertet. Och sen måste vi återupprätta arbetslöshetsförsäkringen som en försäkring. Så vi gjorde tre saker samtidigt. Och det var jättejobbigt. Jag har kört det här många, många gånger. Vi höjde avgiften. Vi sänkte ersättningsnivån i en trappa efter 200 dagar. Och vi gjorde det tuffare att ta sig in i försäkringen. Och det är ett jättetufft besked. Jag inser det. Jag har debatterat det här 1000 gånger tror jag sen det här, under det här sista året. Men det var helt nödvändigt. Sen har vi ju faktiskt sagt en sak, och nu kommer ju budgeten här så småningom, och det är att vi måste öka försäkringsmässigheten ytterligare lite grann. Och när arbetslösheten nu sjunker så kraftigt som den gör, så kommer det bli sänkta avgifter för de allra, allra flesta. Och det kommer vi presentera när budgeten kommer. Ni vill göra nu A-kassan obligatorisk. Varför? Ja, det är skälet som jag sa. Att, alltså, har man en bil och ska köra den så måste man ha en trafikförsäkring. Och har man ett jobb och ska ha en lön så borde man ha en arbetslöshetsförsäkring. Det är inte, tycker jag, schysst att det är så många, som det var redan innan vi gjorde några förändringar, som inte har ett ordentligt försäkringsskydd. Och dessutom tycker jag inte att det är okej att det är så många som inte är med och solidariskt betalar för det försäkringsskydd som faktiskt finns ändå i botten. Syftet är att ni får flera personer i arbetet. Ja. Mm. Där tror du att man kan se att ni lyckas med det. Det ser vi. Vänta lite, när vi talar om ungefär om 1,5 miljon människor är utanförskap. Hur många av dem får jobb? 130 000 av dem som fanns i utanförskap för ett år sedan finns inte längre kvar i utanförskap utan har kommit in på arbetsmarknaden. Vi har den starkaste arbetsmarknaden i Europa just för tillfället. Arbetslösheten, vi hade all time high. Antalet sysselsatta har aldrig varit större i Sverige än vad det är just nu. Det är jättebra. Så frågar du mig, ja, hur mycket är högkonjunktur och hur mycket är det som vi har gjort? Och det är svårt att veta naturligtvis, men Konjunkturinstitutets chefsekonom gjorde bedömningen att ungefär en tredjedel av de jobb som har kommit är vår förtjänst, så att säga, är resultat av politiken. Och någonstans är det klart, för den som lämnar arbetslöshet och får ett jobb så är det skitsamma om det är min förtjänst eller om det är de goda tiderna. Det viktiga är att vi har möjlighet att ha kvar de som finns i arbete nu när konjunkturen så småningom viker. Mm. Det måste vara syftet, och att vi kan få fler att lämna. Det finns mycket mer att göra, kan jag säga. Jag har två frågor intressanta för mig. Sällskapet, säger någonting till dig? Ja. Vänta lite, därför jag måste säga till de som tittar på programmet på Sällskapet. Yes. Någon konstig organisation. Sven Otto Littorin är enligt tidningsuppgifter medlem i klubben Sällskapet. En social klubb mot medlemmar från näringslivet, politiken och domstolsväsende. Sällskapet är en elitens matklubb som bara är för män. En klubb som inte tillåter kvinnliga medlemmar. Varför behöver du vara med på såna organisationer? För det första tycker jag att det där med kvinnor är bara larv. Och jag hoppas innerligt att de ändrar det så snabbt som möjligt. Jag gick med för knappt 10 år sedan när brorsan och jag drev eget. Vi hade inget möteslokal, det låg runt hörnet. Och det var en lunchklubb kan man säga. Jag har varit där tror jag 6 gånger sedan jag blev medlem. Varav hälften med min fru. Mm. Men till exempel där finns domarna. Domarna i högsta domstolen friade sina klubbkamrater. Det står på Aftonbladet så du kan titta på den. Det är inte jag som har kommit på. Aftonbladet kan slå 3 fall där domare mött sina klubbkompisar i rätten. Det är den som du var med i Sällskapet. Tror du att det påverkar lite? Här står det. Så länge det inte finns insyn med inflytande är det en fara för demokrati.
Nej, det tycker jag faktiskt är att ta i. Det är 3000 medlemmar. Jag har varit här som sagt 6 gånger sedan jag blev medlem för nästan 10 år sedan. Men man måste vara en speciell person, mäktiga personer för att vara med. Jag till exempel skulle ha möjligheter att vara med i sällskapet. Ja, absolut. Alltså det bygger på att man blir rekommenderad av 3 medlemmar. Så att det är inga konstigheter i det. Kan du rekommendera mig? Ja, absolut. Littorin köpta fuxexamen. Mm. Fast det där är inte sant. Littorin-examen inte varit i någon i Sverige, Svenska Dagbladet. Ja. Littorin-examen i USA ifrågasätt. Det är en minister som gjorde en mops, liten hund med trubbig nos. Det är en mop. Ja. Ja. Det är en hund. Ja. En hund. Det är Littorin tar bort omstrid-examen. Min fråga är, blir man en bättre människa och lite mer viktig som matthavare om man har en akademisk examen att lyfta fram? Nej. Nej, det tror jag faktiskt inte. Alltså, jag bodde i USA. 96 så fick jag via en jobbarkompis kontakt med det här universitetet. Jag fick en handledare, jag fick en litteraturförteckning, jag fick inlämningsuppgifter och jag levererade min uppsats. Och jag hade 96 ingen... Men varför tog bort då från din CV? Därför att det blev ju bara en diskussion om det fanns en svensk akkreditering av den här utbildningen eller inte. Och det är med förlov sagt helt ointressant för mig. Alltså, precis på den frågan du ställer, är det viktigt att ha? Nej, det är det ju inte. Alltså, jag gjorde det här för att jag jobbade där och tyckte det var skoj att göra någonting annat än att bara jobba. Så enkelt var det. Till så sist... jag levererade, det var inte en köpexamen, jag levererade mina inlämningsuppgifter, jag läste mina böcker och jag levererade en uppsats. Jag har läst om den nu och jag är faktiskt inte alls missnöjd med den, ska jag säga. Men med dig hände ingenting, med Rafat Al-Sayed fick så mycket när han också fast kom jag på. Har den här varför examen? Du fick inga problem, inte lämna någonting, men Rafat Al-Sayed fick så mycket på därför, det här. Därför att jag har examen. Jag har gjort det som examen. Vad meningen att det men de säger göra. Att det inte är giltigt. Akkrediteringsreglerna i USA eller i Sverige har inte jag en aning om. Jag gjorde den ju inte för att använda den mer än för mitt höga nöjes skull. Jag ville läsa mer, jag ville lära mig mer. Det var det jag gjorde också. Jag fick en examen. Sen att inte den är godkänd enligt Högskoleverket. Nej, det är fine. Det är faktiskt en viss skillnad tycker jag om jag ska veta det. Debajo de la mesa. På spanska är det som du säger? El perro está bajo la mesa. El mopso. El mopso. Nej, mopsen är här. Nej, jag ger mig inte. Alltså, jag vill inte att hela diskussionen ska handla om någonting som jag gjorde för 11 år sedan. Det tycker jag är det, helt det sista frågan som jag yes. ställde. Vi pratade om en helt annat idag. Yep. Okej. Okay. Till sist, vad önskar du dig mest av all just nu? Vad önskar du mest? Jag önskar att den här starka utvecklingen på arbetsmarknaden håller i sig. Det önskar jag faktiskt allra mest. Och att fler som befinner sig väldigt långt borta kommer tillbaka. Långtidssjukskrivna, personer med rehabiliteringsproblem, personer med olika typer av handikapp, funktionshinder, personer med invandrarbakgrund. Hade vi haft lika många med invandrarbakgrund på svensk arbetsmarknad som vi har med folk som är födda i Sverige, då hade vi haft 100 000 till i svensk arbetskraft. Det hade vi behövt. Tack för att du kom till oss, Sven Otto Littorin. Tack snälla. Alias Tutto. Ja! Prata med de andra ministrar att jag vill ha dem här. Will do. Ska du göra det? Mm. Tack så mycket, Sven. Tack snälla du. Och tack för att ni tittar på det här programmet. Också finns de program på internet, kanal 7.se. Hola, hola amigos. Ciao amigos.